Johansson, Socialdemokraterna, på 433 av Ola Johansson, inställda evenemang, konserter och motionslopp. Och vi börjar med statsrådet. Varsågod. Tack, fru talman. Ola Johansson har frågat civilministern om det bör förtydligas att den pågående pandemin kan utgöra grund för force majeure och ligga utanför en parts kontroll. Om svaret är nej undrar han om statsrådet har för avsikt att se över konsumentskyddslagstiftningen, tillfälligt eller permanent, så att arrangörer vid extrema situationer som den vi nu upplever har möjlighet att erbjuda vouchers som ett alternativ till kontant återbetalning av biljetter och anmälningsavgifter. Arbetet inom regeringen är så fördelat att det är jag som ska svara på interpellationen. Det är ett mycket allvarligt läge som Sverige befinner sig i på grund av det nya coronaviruset, och det är många företag och organisationer som är drabbade. En rad åtgärder har vidtagits som syftar till att mildra konsekvenserna för jobb och företag, bland annat genom att lyfta av kostnader samt genom lån, kreditgarantier och omställningsstöd. Aktörer inom kultursektorn och idrottsrörelsen som har förlorat intäkter till följd av spridningen av det nya coronaviruset har också tilldelats 1 miljard kronor i extra stöd. Sverige har en stark konsumentskyddslagstiftning. Detta är i grunden något mycket positivt och motiveras av att konsumenten kan ha svårt att göra gällande sina rättigheter gentemot en näringsidkare. Det måste finnas en rimlig och förutsägbar riskfördelning mellan parterna i ett avtalsförhållande. En viktig utgångspunkt är att de rättsliga förutsättningarna för ingångna avtal inte utan starka skäl ska ändras i efterhand. Ola Johansson tar upp det som kallas force majeure. Med detta avses vanligen omständigheter som ligger utanför en parts kontroll. Det finns inget allmänt hinder mot att avtala om att ingen återbetalning ska ske när ett evenemang ställs in till följd av force majeure. En annan sak är att avtalsvillkor som är oskäliga kan jämkas. Det får antas att den pågående pandemin i vissa fall kan anses utgöra force majeure. Vilka situationer som är force majeure beror på vad parterna har avtalat om och omständigheterna i det enskilda fallet. Det är inte en fråga för regeringen eller lagstiftaren utan för rättstillämpningen att ta ställning till hur de tvister som uppstått ska bedömas. Det finns inte något som hindrar en näringsidkare från att erbjuda ett värdebevis som ett alternativ till kontant återbetalning vid ett inställt evenemang. I vissa situationer utgör detta en kompensation som konsumenten tycker är godtagbar, samtidigt som det medför en lättnad för arrangören. Konsumenten kan då frivilligt acceptera att ta emot värdebeviset. Jag avser dock inte att ta initiativ till tvingande lagstiftning som med verkan bakåt eller framåt i tiden föreskriver att konsumenter inte ska ha rätt att få tillbaka sina pengar för inställda evenemang. Tack, fru talman. Tack så mycket. Ola Johansson, Centerpartiet, varsågod. Fru talman, tack för svaret. Det har ju nu gått en tid sedan stora delar av samhället stängdes ner till följd av corona. Konserter, teaterföreställningar, idrottsevenemang såväl inomhus som utomhus har inte kunnat genomföras på väldigt länge. Och vi var ju många som trodde att pandemin skulle gå över. Att krisen som var svår och oväntad skulle vara en parentes som bara påverkade våren och sommaren. Nu vet vi bättre, och man ska komma ihåg då att den här interpellationen som lämnades in i mitten av juni sedan Centerpartiet velat väcka frågan i förhandlingar med regeringen besvaras först nu, 2 månader senare. Men situationen för kulturentreprenörer, artister, arrangörsföreningar, enskilda företagare inom de här näringarna har inte blivit bättre. Tvärtom har krisen för dessa fördjupats under de 2 månader som den här frågan har väntat på sitt svar. Och det handlar inte bara om Dennis Saucedos sång på ett företagsevent, Jonas Gardells avgångskrav mot kulturministern, Ebbot Lundbergs musicerande på Björkö eller andra etablerade och kända artister. Det är många fler än så. Ljud- och ljustekniker, scenbyggare, bokningspersonal, instrumentalister, statister och skådespelare. Många av dem med enskilda firmor utan kapital och med ett obefintligt skyddsnät i form av a-kassa eller möjligheter att korttidspermittera sig själva. Fru talman, det var den 15 mars som dessa verksamheter belades med det totala näringsförbudet som de vare sig kunnat förutse eller kunnat påverka. Beslutet var regeringens och Folkhälsomyndighetens. Sedan dess har intäkterna varit lika med noll, samtidigt som de fasta kostnaderna finns kvar, liksom investeringen, insatsen i att förbereda, marknadsföra och sälja biljetter. Företagen blöder och ser ingen ljusning, vare sig i höst eller till våren, som nu måste planeras.
Arrangören kan, som det påpekas i svaret, erbjuda presentkort, men det är fortfarande så enligt lagen att den gäst som vill ha pengarna tillbaka har rätt att få det. Och det måste då prövas rättsligt om arrangören kan neka till det och istället erbjuda en likvärdig biljett, en värdecheck eller en voucher som det står i interpellationen. Eftersom arrangörerna nu känner sig osäkra på framtiden och ännu inte har fått ett sånt här besked om huruvida de kan vänta sig ett kulturstöd utöver det som justitieministern nämner, eller kunna ta del av ett riktat omsättningsstöd som förhoppningsvis är tillbaka, så avstår många av arrangörerna från att erbjuda det som gästen enligt lag har rätt till, nämligen att få pengarna tillbaka. Man vill gärna behålla pengarna, biljettintäkterna, för sig själva för att kunna överleva. Och det här kan varken jag eller Morgan Johansson göra någonting åt, men regeringens besked som gavs här i svaret, att det får antas att den pågående pandemin i vissa fall kan anses utgöra force majeure, det är ett välkommet förtydligande som Allmänna reklamationsnämnden borde kunna ta till sig. Men frågan om förtydligande i den här delen, den är fortfarande aktuell. Och följdfrågan som jag vill ställa är: vilka lösningar ser då regeringen på frågan om återbetalning? Anser Morgan Johansson att nöjesarrangörer ska kunna fortsätta avstå från att återbetala och kunna hoppas på att rättsväsendet ska avgöra den här saken till deras fördel? Tack. Tack så mycket. Justitieminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Vi kan börja med att reda ut det juridiska. För det första är det så att det finns ingen konsumentskyddslag. Det finns däremot två andra lagar. En konsumentköplag som hanterar varor och en konsumenttjänstlag som ju hanterar tjänster. Men det finns ingen konsumentskyddslag. För det andra så är ju det här en del av civilrätten. Det vill säga, detta handlar om avtal mellan privaträttsliga subjekt. I det här fallet en konsument och en näringsidkare eller en arrangör. Och i sådana avtal så kan det finnas en force majeure-klausul. Men det är inte och har aldrig varit regeringen som ska bedöma om det föreligger force majeure. Utan det är Allmänna reklamationsnämnden och det är domstolar som avgör hur de avtalen ska tolkas och om det föreligger force majeure. Det här har faktiskt också Allmänna reklamationsnämnden gjort. Och det har inte jag behövt påpeka för dem. Utan det har de gjort i några vägledande beslut som man har tagit. Där har man kommit fram till att ja, coronapandemin kan betraktas som en situation utav force majeure. Det är faktiskt så. Men efter det, att man har kommit fram till det, sen ska också Allmänna reklamationsnämnden ta ställning till om de avtalsvillkor som man har att bedöma är skäliga eller om de är oskäliga. Och då gör man en bedömning från fall till fall. Det vill säga, är det skäligt att konsumenten kompenseras här eller är det oskäligt att konsumenten kompenseras? Och i så fall med hur mycket. Och då prövar som sagt Allmänna reklamationsnämnden det här från fall till fall. Att döma av de beslut som man hittills har fattat så har Allmänna reklamationsnämnden landat ungefär som så att när det gäller högre belopp och där det handlar om vinstdrivande företag, ja, där går ARN ofta på konsumentens linje, det vill säga rätt att få tillbaka pengarna. Men när det gäller lägre belopp och när det gäller ideella föreningar som har varit arrangörer, ja, där går man ofta på föreningens linje och konsumenten får inte tillbaka pengarna eller i vart fall inte allt. Jag har tre exempel på det här. Ett handlade om studenter som hyrde studentflak och sen ställde bolaget in det naturligtvis. Ja, då gick Allmänna reklamationsnämnden på att här fick konsumenten tillbaka pengarna för den hyran. Vi hade ett fall som handlade om Vätternrundan, anmälningsavgift för Vätternrundan. Där fanns det en klausul, en force majeure-klausul, där man sa att om det ställdes in skulle man få tillbaka hälften av pengarna. Det sa Allmänna reklamationsnämnden att det var skäligt och där fick konsumenten tillbaka hälften av anmälningsavgiften. Och slutligen då Göteborgsvarvet som också ställdes in, anmälningsavgift på 600 kronor. Där kom man fram till Allmänna reklamationsnämnden att man inte skulle få tillbaka pengarna, utan då fick arrangörerna behålla pengarna helt enkelt i den delen. Så har man sett på det. Det där kan man då ha synpunkter på. Men det är inte regering och riksdag som ska bedöma om ett avtalsvillkor är skäligt eller ej, utan det är Allmänna reklamationsnämnden och i sista hand då domstol. Och vi har inga tankar på att ta initiativ till tvingande lagstiftning med retroaktiv verkan för att försämra konsumentens ställning så att de i så fall aldrig skulle kunna få tillbaka några pengar. Då skulle vi i praktiken tvinga medborgarna att agera bank åt företagen, och det kan ju faktiskt inte vara rimligt.
Det är däremot självklart att vi ska göra allt vi kan för att hjälpa företagen ur den här krisen. Men där har vi också stora stöd. Jag menar bara korttidspermitteringen som hittills har gått ut till 70 000 företag. 27 miljarder kronor är ett viktigt stöd. Kulturstödet som vi nämnde, omställningsstödet som också finns. Och just nu så sitter ju våra partier och förhandlar om hur de här stöden ska förlängas, hur de ska se ut framöver. Och det är klart att jag är övertygad om att just den frågan är uppe i de förhandlingarna och så får vi se var de landar. Men det är staten som ska ta smällen för detta, inte konsumenterna. Tack, fru talman. Tack så mycket. Ola Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Morgan Johansson påpekar att det här är inte en fråga för regering och riksdag, men nu är det så att vi befinner oss i Sveriges riksdag och frågan är väckt. Jag tycker att det är angeläget att föra en diskussion om de här sakerna, för det här är viktiga frågor. På min sista fråga där, huruvida företagen ska avvakta med att återbetala pengar, så har jag förstått svaret som att ja, det är okej om man är en offentlig inrättning eller om man är en ideell förening. Men är man en enskild näringsidkare så kan man hälsa hem. Och det här är ju ett tråkigt besked att ge, för jag beskrev situationen hos många av dessa företagen och hur det sitt ser ut. Det är klart att ett ekonomiskt bidrag i form av ett kulturstöd eller ett stöd till företag som har verksamheter som fått näringsförbud i och med den 15 mars-beslutet, är detta välkommet såklart som ett alternativ eller som ett komplement till detta. Men en viktig utgångspunkt är att de rättsliga förutsättningarna för ingångna avtal inte utan starka skäl kan ändras i efterhand. Så svarar regeringen på frågan om det går att ändra konsumentskyddslagen så att skyldigheten att återbetala upphävs. Och det är svårt i sin vildaste fantasi att föreställa sig ett starkare skäl att överväga extraordinära åtgärder än en världsomspännande pandemi med tusentals döda i Sverige, en total lockdown av samhällen och ett förbud att samla mer än 50 personer på möten. Totalförbud mot publik på fotbollsmatcher, konserter och andra kulturarrangemang. Det måste finnas en förutsebar riskfördelning mellan näringsidkare och konsument, svarar Morgan Johansson. Men vem hade kunnat förutse detta? Men regeringens ovilja att ta tag i denna frågan och vidta åtgärder retroaktivt, det förbryllar faktiskt och upprör många. Att bryta mot svensk rättstradition är ingenting man gör lättvindigt, men i det här fallet så känns det ändå motiverat att överväga en sån åtgärd. Det drabbar inte i första hand de mest utsatta, utan det drabbar sådana som har köpt och betalat för en upplevelse, en tjänst som nu inte kan levereras som förväntat. Och i den andra vågskålen så finns kulturlivet, en evenemangsnäring med skådespelare och artister som håller världsklass. De genererar inte bara skattetäkter och skapar jobb utan ger oss glädje och förväntningar om en roligare vår och sommar 2021. Men med en fortsatt nedstängning och utan hopp om ekonomiskt stöd i någon form så kommer kulturarbetare att sluta med det de gör. Söka sig till andra och tryggare jobb eller drabbas av långvarig arbetslöshet från ett yrke som det tar väldigt lång tid att lära sig att utöva. Samtidigt är publiken fortsatt svältfödd på upplevelser. Astrid Lindgrens Värld, Liseberg, Gröna Lund och Skansen håller stängt. Näringslivet kan inte arrangera mässor och utställningar trots att det i samtliga fall handlar om stora ytor att spridas över. Analogt med det så har vi sett överfulla badstränder och trängsel i barer och i kollektivtrafiken. Fru talman, justitieministern delar säkert min uppfattning om att det är svårt att upprätthålla någon slags konsekvens samtidigt som de flesta människor nu gör så gott de kan för att respektera varandra, följa riktlinjer och rekommendationer och hålla social distansering. Avslutningsvis vill jag då fråga Morgan Johansson vad mer regeringen kan göra för att stötta scener, teatrar, konsertarrangörer och etablissemang för nöjen och upplevelser. Jag anser att såväl kultur som idrott är samhällsbärande funktioner som behöver både enklare regler, jag har nämnt några i min interpellation, och ett direkt ekonomiskt stöd för att överleva. Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Och jag instämmer starkt i det. Att kulturen och idrotten bör ha ett starkt ekonomiskt stöd. Och som sagt, 1 miljard är ju redan avsatt för den delen. Men just nu sitter ju som sagt våra partier och förhandlar om budgeten. För att se hur kan vi göra för att förstärka det här ytterligare. Låt oss då se till att ta fram de pengarna som behövs den vägen. Men problemet med Ola Johanssons fråga här eller förslag, det är att om vi skulle gå den vägen, ja då är det ju konsumenten som kommer att ta hela smällen. Det vill säga att för ett instant arrangemang så kommer konsumenten inte att få tillbaka några pengar. Och
Och som sagt, i bästa fall kan han eller hon få tillbaka en voucher som kanske eventuellt kan lösas in nästa år. Och då agerar ju konsumenten, medborgarna, som sagt bank åt företagen. Jag tycker det är bättre att staten tar den här smällen, att vi använder de urstarka statsfinanser som vi har byggt upp under många år för att nu se till att underlätta så mycket vi kan, både för företag och för idrott och kultur och föreningsverksamheten, att vi använder de pengarna till det. Men då är det där vi ska, då är det vi ska göra, det vill säga gå in med pengar när det gäller stöd till de här arrangörerna och till företagen. Inte att det är konsumenten som ska råka i kläm här, utan, och inte heller genom att vi på ett helt unikt sätt skulle ingripa i tvister mellan enskilda. Ola Johansson säger att vi befinner oss i Sveriges riksdag. Ja, det stämmer ju. Men Sveriges riksdag har också begränsningar. Vi som politiker har begränsningar kring vad vi kan fatta för beslut. Vi kan inte, eftersom Sverige är en rättsstat, och det innebär att vi inte kan gå in i myndighetsutövning, att vi inte kan gå in i domstolsbeslut, och heller inte att vi plötsligt kan bestämma över hur tvister mellan två privaträttsliga subjekt ska avgöras, eller hur, vad som är skäligt eller oskäligt i ett avtal mellan två privaträttsliga subjekt. Det kan vi inte. Och den begränsningen har riksdagen och också regeringen. Nej, fru talman, jag är övertygad om att vi har samma inriktning, nämligen att vi ska göra allt vi kan för att se till att kultur- och idrottssektorn kan komma igenom den här krisen på ett bra sätt. Men låt oss då göra det på ett sätt genom att använda våra statsfinanser till detta och inte genom att låta konsumenterna ta smällen för det här, för det vore fel. Tack, fru talman. Tack så mycket. Ola Johansson, Centerpartiet, slutreplik. Tack, fru talman. Jag anser att det är en överdriven beskrivning och uttrycka det som att konsumenterna agerar bank åt företagen. Här handlar det om möjligheter att kunna göra ett uttag under ett senare tillfälle. Och jag tror att det ligger i de flesta konsumenters, evenemangsgästers intresse att det även i kommande vår och sommar kommer att finnas kvar arrangörer som kan skapa de här upplevelserna åt människor. Och jag tror att det här är det finns en distinktion också här mellan att leverera en vara, någonting som man kan ta på, och en upplevelse. En upplevelse är ju av stort värde för många, men det är också någonting som man kan tänka sig att få i efterhand och ingenting som man kanske måste få levererat på dagen. Och här ligger min poäng egentligen, att det borde finnas ett starkare stöd för evenemangsföretagen att kunna avvakta med att utbetala biljetter och erbjuda ett annat alternativ. Jag anser till sist att regeringen borde överväga tillfälligt ändra konsumentskyddslagen så att ingen, nu använder jag fel vokabulär då, så att ingen evenemangsarrangör ska kunna återbetala en biljett så länge den kan erbjuda ett likvärdigt alternativ eller en voucher som kan lösas in när verksamheten är igång som vanligt. En sån lagändring ska naturligtvis vara tidsbegränsad. Regeringen borde uttala på ett ännu tydligare sätt än vad Morgan Johansson gjorde idag, att det får antas att den pågående pandemin i vissa fall kan anses utgöra force majeure. Det skulle vägleda RN och ge evenemangsföretagen råg i ryggen och stå på sig och fortsätta hålla inne med återbetalningen. Regeringen borde också överväga, vilket Morgan Johansson också antyder, att görs ett kulturstöd eller någon form av ytterligare stöd till dessa verksamheter som har fått en total nedstängning sedan 15 mars. Så att de här näringarna kan få någon möjlighet att överleva. Tack för svaret. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Ja, men som jag har sagt, så Allmänna reklamationsnämnden har alltså i de fall de har prövat sagt att det föreligger force majeure. Men därefter så ska man då göra en prövning av är avtalsvillkoren skäliga eller oskäliga. Och det är det som jag redogjorde för i mitt första interpellationsreplik här, nämligen att man i vissa fall har kommit fram till att här är det skäligt att man får tillbaka pengarna, i andra fall här är det inte skäligt att man får tillbaka pengarna. Att det här med att agera bank, jag tycker det är en ganska bra beskrivning. Därför att ta det här med studentflaket som jag gav som exempel. Tänk om näringsidkaren där hade sagt att nej, ni får inte tillbaka era pengar. Det var 23 000 kronor för studenterna. Ni får inte tillbaka era pengarna, men ni får en voucher så ni kan åka flak någon annan gång. Det går ju inte, va? Det är precis därför som Allmänna reklamationsnämnden sa att nej, det var oskäligt och därför så måste pengarna gå tillbaka. Så medan man har gjort andra bedömningar på, som sagt, när det gäller Göteborgsvarvet och Vätternrundan och så vidare.
Jag menar ju nog att ska man lösa den här frågan och fortsätta att stötta och se till att kultur- och idrottsverksamheten klarar sig bra ur den här krisen, ja, då ska vi använda de starka statsfinanser vi har. Och återigen, där förhandlar vi just nu om hur budgeten ska se ut för både innevarande år och de kommande åren. Och låt oss då se till att vi tillsammans sätter av de pengar som behövs nu för att se till att det blir så bra som möjligt så att vi klarar också den här sektorn på ett bra sätt. Tack, fru talman. Tack så mycket. Debatten med anledning av interpellation nummer 433, inställda evenemang, konserter och motionslopp av Ola Johansson, Centerpartiet, var därmed avslutad. Och vi övergår till att debattera svaret från finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 4.